Totalt har ungefär 500 svenskar tjänstgjort i Franska Främlingslegionen. Det motsvarar en andel på en promille av alla soldater som tjänstgjort i legionen. Hur många soldater har sammanlagt tjänstgjort i legionen? Och då är det så här att en promille, det är detsamma som en tusendel. Och en det är då lika med 0,001. Och om vi då låter antag att antalet totalt är x stycken som har tjänstgjort här i legionen. Så tar vi då det totala antalet som har tjänstgjort och multiplicerar med den här tusendelen. Då ska vi få resultatet 500. Så 0... Nu ska vi se. 0,001 Multiplicerat med x ska alltså vara 500. Sen delar jag med 0,001 Delat med 0,001. Då kommer de två att ta ut varandra. Och x är lika med 500. Delat med 0,001. Och vad blir då det? Ja, då tar vi fram miniräknaren. Och så skriver vi x är lika med 500. Delat med 0,001. Och då blir det 500 000. Så svar, svar totalt har 500 000 stycken tjänstgjort, tjänstgjort i legionen.